Marianne Bachmeier steg in i rättegångssalen. Hennes hjärta bultade hårt. Inte för att hon var exalterad eller förväntansfull. Hon var arg. Så himla arg. Hennes blick mötte Klaus Grabowskis. En kraftfull känsla av hat sköljde genom hennes kropp. Där stod mannen som hade mördat hennes 7-åriga dotter. Och förmodligen hade han förgripit sig på henne också. Nu stod Marianne mitt emot honom på andra sidan rummet och kollade honom i ögonen. Utan att tveka öppnade hon hennes handväska och tog upp en 22-kaliber Beretta och siktade mot Klaus. Sen sköt hon. Idag ska jag berätta mer om just detta fall. Mamman som under en rättegång dödade mördaren till hennes dotter. Men för att få en bättre förståelse för hela det här fallet så tycker jag att vi ska backa bandet. Varför mördade Klaus Mariannes dotter från första början? Erkände han sig skyldig till brottet? Och fick mamman något straff för att ha mördat denna man? Jag kommer att svara på alla dessa frågor i denna video. Detta är ett väldigt intressant fall som många har delade åsikter kring. Men jag vet i alla fall vad jag tycker och vi får helt enkelt se vad just du tycker efter att du har kollat klart på hela den här videon. Tryck jättegärna på gilla-knappen om du är glad att jag är tillbaka och glöm inte att prenumerera om du vill höra fler fall som detta. Men innan vi sätter igång så ska jag visa upp lite kläder från Chiquelle och med rabattkoden JOY20 får du 20% rabatt. Först ut har vi dessa mysbyxor och om jag har levt i dem den senaste tiden, svar ja. De är så mysiga så jag vet inte ens. Dessutom tycker jag de är snygga, de har en väldigt modern och nice fit. De är dock lite stora i storleken så var inte rädda för att gå ner lite i storlek. Bandet här i magen är lite för loose för min kroppstyp men det är inte så att byxorna trillar ner trots det. Till byxorna så har jag denna svarta topp, jag älskar den. Den går jättebra att ha utan BH och den är samtidigt sjukt snygg. En perfekt blandning mellan basic och special. Dock så syns smuts faktiskt väldigt snabbt på detta material som ni kanske kan se, men det är ju bara att tvätta. Och inte vara en kladdmaja som jag är. Oj, oj, oj. Här har vi den mjukaste toppen jag någonsin bärt. Alltså, snälla, hitta något mysigare. Den är fin, sitter fint. Men är dock lite känslig i knapparna. Jag råkade slita av understa knappen i all hast när jag satt på mig plagget. Så det kan vara en bra idé att trä av knapparna när man tar på sig toppen och sen knäppa dem igen när armarna är i. För det kan man göra om man vill. Men älskar denna toppen, så fin. Alltså denna topp. Wow, wow, wow. Ge mig sommar nu. Alltså nu. Den har så, så fina detaljer och jag bara älskar just den här bredden som är på banden på axlarna. Nej, alltså den är så fin och den är så skön samtidigt. Den fungerar också utan BH men den är lite mer risky än den svarta toppen skulle jag ändå säga. Så ja, alltså man får ju ta det lugnt bara. Då går det jättebra. Ja, superduper fin den här med. Men det var allt jag hade att visa upp för denna gång. Glöm inte rabattkoden JOY20 som ger dig 20% rabatt i 5 dagar från och med nu. Länkar till plaggen samt vilka storlekar jag har finns nere i beskrivningen. Nu tillbaka till videon. År 1973 födde Marianne Bachmeier en dotter som hon senare döpte till Anna Bachmeier. Anna var hennes tredje barn, men detta var faktiskt det första barnet som hon fick behålla eftersom att de andra två hade adopterats bort. Under denna tid så var Tyskland uppdelat i Väst- och Östtyskland och Anna och Marianne bodde på den västra sidan. Marianne hade ingen man och var därmed en ensamstående mamma, men det var faktiskt inte något som störde henne så värst. Livet flöt på och hon hade en helt okej inkomst och hon drev en pub i Lübeck. Hon uppfostrade Anna väl och hon ansågs vara ett glatt och öppensinnat barn, men... Så den 5 maj år 1980 så skedde det värsta tänkbara.
Just denna dag hade Anna och Marianne bråkat, vilket resulterade i att Anna aldrig gick till skolan, utan olyckligtvis nog så lyckades hon hamna i Klaus Grabowskis händer. Och Klaus, han var deras 35-åriga granne som tidigare hade blivit dömd för pedofili. Så förmodligen så hade han spanat in Anna under en längre tid, och när han märkte att hon begav sig i en annan riktning än mot skolan så såg han sin chans. Efter att han hade fångat Anna så drog han in henne i hans hem och hade henne där i flera timmar innan han till slut ströp henne till döds med ett par strumpbyxor. Och vad som hände timmarna innan Annas död är än idag okänt. Men eftersom han hade ett förflutet med pedofiliska brott så kan man ju anta att han våldtog henne och även gjorde andra hemska saker med henne. Men hur som helst, efter att han hade mördat henne så la han hennes döda kropp i en kartong, och sen tog han den här kartongen och körde ner till en närliggande kanal, och sen så bara satt han kartongen där vid kanalbanken. Samma kväll så blev Klaus arresterad eftersom att hans fru meddelade polisen om vad han hade gjort. Han erkände då till mordet men nekade att han hade gjort något annat med Anna. Hans förklaring till det här mordet, det var väldigt förvånande och annorlunda. Jag skulle till och med vilja säga att det är irriterande. Klaus hävdade att han hade tagit med hem Anna för att hon var vilse och inte ville gå hem. Och sen så påstod han att Anna hade börjat förföra honom och att han hade tackat nej. Efter det skulle Anna ha blivit arg på Klaus och sen använt utpressning mot honom. Hon ville att han skulle ge henne pengar, för annars skulle hon säga att han hade förgripit sig på henne. Och på grund av detta då så kände ju Klaus att den enda utvägen var att mörda Anna. Annas mamma Marianne blev ju såklart väldigt upprörd över den här berättelsen, och det är ju inte konstigt alls. Hon var så arg och så äcklad på samma gång, så hon ville ju inget annat än att hämnas på Klaus. Så ungefär ett år senare, på rättegången för hennes egna dotters död, så fick hon sin hämnd. Det var den 6 mars år 1981, tredje dagen av rättegången mot Klaus Grabowskis hemska handlingar. Vid denna tidpunkt så hade ännu fler saker kommit upp som gav Marianne ännu mer anledning till att hata Klaus. Han och hans advokater skyllde nämligen på att hans handlingar berodde på en hormonell obalans som orsakats av att han hade kastrerats några år tidigare. Det är nämligen så att sexförbrytare ofta kastrerades förr i tiden i Tyskland, då man ansåg att detta motverkade återfall helt enkelt, men i detta fall så hade det ju uppenbarligen inte hjälpt. Man kan ju verkligen förstå Mariannes ilska här, att hennes dotters mördare och troligtvis förgripare skulle få gå fri på grund av att han har kastrerat sig. Hon skulle aldrig låta det hända. Så på den tredje dagen av rättegången tog Marianne upp sin beretta ur handväskan, siktade mot Klaus, avfyrade 8 skott varav 6 stycken träffade honom, och han dog på plats. Många olika vittnen berättade om olika saker som de hade hört henne säga precis efter att hon hade skjutit honom. Hon sa bland annat: "Jag hoppas att han är död. Han mördade min dotter. Jag ville skjuta honom i ansiktet, men jag sköt honom i ryggen. Jag ville mörda honom." 2 poliser hörde även Marianne kalla Klaus för gris efter att hon hade skjutit honom. På en lapp skrev hon även: "Jag gjorde det för dig, Anna." Och så 7 hjärtan, vilket man tror representerar antalet år som Anna levde. Snart efter detta så befann sig Marianne själv på en rättegång. Rättegången för mordet på Klaus Grabowski. Hon beskrev då att hon visste att han skulle stå upp och ljuga alla rätt upp i ansiktet och säga att Anna hade använt utpressning mot honom. Och hon tänkte inte låta det hända. Hon sa även att hon hade visualiserat Anna framför sig och hur hon sköt Klaus, och att det hade känts bra för henne. Så vid det här laget så var Anna den mest diskuterade personen runt om i Tyskland. Man kunde läsa om henne i alla tidningar och alla pratade om fallet.
men hon öppnade aldrig upp sig för allmänheten om hennes liv som ensamstående mamma och hur tufft hennes liv hade varit i unga år. Hon valde istället att exklusivt sälja sin historia till en tidning vid namn Stern. Och för det fick hon över 1 miljon kronor. Så det säger ju lite hur stort det här fallet blev, för 1 miljon kronor är sjukt mycket, och speciellt på den tiden. När det här fallet blev känt så var det många som diskuterade om det var rätt av Marianne att döda Klaus, eller om hon faktiskt var en exakt lika dålig person som honom. Och det är ju en fråga som återstår än idag. Men Marianne dömdes hur som helst till 6 års fängelse för mord. En enkät släpptes ut bland folk efter att Marianne hade fått sin dom. Den påvisade att 28% av de som svarade tyckte att det var ett lagom straff. Medan 27% tyckte att det var ett för grovt straff. Vilket lämnar de sista 25% till att tycka att det var ett alldeles för milt straff. Så man kan ju säga att det var väldigt delade åsikter kring det här. Men trots det så satt hon bara i fängelse i 3 år. Och efter det här så flyttade hon till Nigeria, där hon faktiskt bodde en ganska lång tid. Men sen så diagnostiserades hon med cancer, vilket gjorde att hon flyttade tillbaka till Tyskland. Och när hon sedan dog den 17 september år 1996 så begravdes hon bredvid hennes dotter. Så, det var allt för fallet om mamman som dödade hennes dotters mördare under en rättegång. Kommentera jättegärna vad du tycker kring det här fallet och hur du känner kring att hon fick 6 års fängelse men enbart satt 3. Alltså jag kan väl känna lite så här. Yes. You fucking go. Alltså döda gubbjävlen. Alltså så kan jag känna. Men samtidigt så är det lite så bara. Alltså man ska inte. Man ska aldrig döda någon. Alltså man ska inte göra det liksom. Men alltså jag kan ju bara föreställa mig hur arg hon måste ha varit på honom. Alltså det måste ju vara normalt att önska livet ur en person som har gjort något så hemskt. Jag tror dock inte att det är många som hade haft nerver eller mage till att döda honom trots det. Men jag tycker absolut att det är savage. Alltså verkligen. Och jag ser verkligen inte henne som en hemsk person heller, för att jag fattar varför hon gjorde det. Liksom, det är inte ett mysterium varför hon gjorde det. Alltså, man fattar ju det. Så om jag tycker att hon är lika hemsk som Klaus, svar nej. Absolut inte. Absolut inte. Jag fattar inte hur någon kan tycka det. Hon har ju verkligen ett valid motiv till att döda honom. Det är typ det jag känner. Alltså, det är hemskt att döda någon, ja. Men hon hade sina anledningar till det. Och jag måste bara tillägga också att jag hade personligen aldrig vågat göra det. Alltså, det är säkert någonting speciellt eller någonting som är lite fel kanske i hennes huvud att hon vågar göra en sån sak. För jag tror inte det är många som hade vågat liksom. Det måste ju ändå vara någonting som, men jag vet inte. Alltså, tänk att bara ha en person i sitt liv och det är sin dotter och den blir mördad och förmodligen våldtagen och massa andra saker av en man. Alltså, det förstör kanske en. Och jag förstår det helt. Men ja. Kommentera vad ni tycker. Det var i alla fall allt för den här videon. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Och om det är någon som undrar vad jag har gjort under de här senaste 2 månaderna som jag har varit borta. Jag har flyttat hemifrån. Min mikrofon har slutat fungera, så om ljudet är fakt eller om det är dåligt eller om det är bättre så är det för att jag har en ny mikrofon. Men det har i alla fall hänt väldigt mycket saker i mitt liv på senaste, och nu när jag kommit till ro här i min nya lägenhet så känns det verkligen som att jag kan börja liksom gå tillbaka till mitt gamla liv igen och liksom börja posta och sånt. Alltså jag har saknat YouTube så sjukt mycket, ni anar inte. Alltså jag är så glad att den här videon är uppe nu. Och ja, let's fucking go säger jag bara. Vi ses alldeles snart igen. Tryck gärna på tummen upp och prenumerera. Glöm inte att du är bäst och att jag älskar dig. Hejdå!